God morgon. Det är första morgonen här i LA. Och jag ska snart ut och ta en liten morgonrunda. Här har vi sovit i natt. Tillsammans med Gosan. Allting är jävligt bra. Jag är ju pigg som en mört såklart, för det är ju jättelägen. Det är första morgonen och jag ska få en liten PV. Det är sjukt konstigt att prata med sig själv. Men sen ser det ut där hon bor. Alltså det är rätt gött väder. Det kanske är så här 15 grader jättetidigt på morgonen. Första film du med i? Av Steven Spielberg är det i alla fall. Men det kommer inte bli den sista. För nu är vi på väg mot Silver Lake. Silver Lake. Yeah. Och Ostrich Farm. Yeah. Hitta en man till Evelina. Det luktar jäkligt mycket knark. Vi vet ju hur Elliot kommer vara. Han kommer inte våg. Eller ja. Men han. Kanske att Elliot lillebror sen. Nu tror jag att han är. Oj, vad duktig han med. Herregud. Oh, hej och vad det går här. Avsnittet. Första avsnittet. Det är något du vill säga om första avsnittet. Är det avsnitt? Är det första avsnittet är det ju. Jag vet inte om du har lagt upp något än. Nej, men jag har inte gjort det. Men vi har det inte så himla tokigt ändå. Jag speed dating med mina säljare. Nu och sen så är vi på G hem från Venice. Vi sitter i våran Uber. Och fixa lite det sista och sen så ska vi gå ut och ta en god middag och lite drinkar imorgon och innan vi laddar upp en fantastisk första dag.